Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Det är dags för en ny video och i den här videon tänkte jag att jag skulle prata om vad som hände med räckena på Estonias bogramp. Om du inte prenumererar än så gör gärna det så du inte missar mina kommande videos om Estonia. Men nu kör vi igång. En detalj som inte förklaras i JAICs slutrapport är vad som hände med räckena som satt på rampen. På Estonias bogramp satt räcken på båda sidorna. De här räckena var monterade på rampen och de var lite längre än själva rampen, så längst fram kunde de fällas inåt, ska man säga så, för att rampen skulle kunna stängas ordentligt innan avfärd. På filmerna från den 2 oktober 1994 så är delar av räckena filmade på botten. Och man kan säga att dessa räcken har blivit kända eller ökända bland oss som är intresserade av Estonia. Att räckena inte sitter på plats på rampen har givit upphov till flera frågor. Varför sitter de inte kvar och varför är inte detta förklarat i JAICs slutrapport och så vidare. En teori till varför det är på det här sättet är att någon skulle ha tagit sig in på bildäck genom att öppna rampen kort efter katastrofen. Och anledningen till att man har gjort det ska ha varit att man ville flytta på känslig last. Och spekulationen har varit att det kanske skulle kunna vara militären som har gjort det och så vidare. Och när man då skulle stänga rampen efter sig så skulle räckena ha varit i vägen och därför skulle man skurit bort dem och slängt dem då på havsbotten precis invid vraket. Vi vet att JAIC aldrig genomförde några undersökningar av bildäcket när de gjorde sin utredning mellan 1994 och 1997. Förmodligen så hade dykare kunnat ta sig in genom den glipan som var mellan rampen och förskeppet. Men det gjordes inte eftersom det ansågs vara för farligt, och i senaste filmerna från 2021 här nu så har vi kunnat se delar av bildäck och det är ju väldigt mycket bråte som ligger där, allting ligger ju omkullkastat huller om buller. Och det här med räckena har debatterats i riksdagen och det har även tagits upp i flera olika debattartiklar i olika media och även på andra ställen. Så för att försöka reda ut det här gav regeringen SKL i uppdrag 2006 att undersöka alla tillgängliga filmer och bilder som fanns av bogrampen, förskeppet och så vidare. SKL skulle ta reda på om det fanns tecken som tydde på att räckena var avsågade, om rampen hade öppnats och så vidare och så vidare. Och det här gjorde man då som svar på alla interpellationsdebatter som hade hållits. Och så här lät skälen för regeringens beslut, och det var undertecknat av Mona Sahlin. Hela regeringsbeslutet finns att läsa på estoniasamlingen.se. Skäl för regeringens beslut. Det har sedan MS Estonias förlisning både i medier och i riksdagsdebatter diskuterats ett antal teorier om vad som syns på bild- och filmmaterial om vraket från MS Estonia. Bland annat sägs det att det har förekommit aktiviteter vid vraket mellan de tillfällen vraket har filmats. Diskussionerna har även rört frågeställningar om huruvida detta material skulle ha blivit manipulerat eller redigerat i efterhand. Regeringen anser att det nu finns behov av att klarlägga relevansen i dessa påståenden. SKL bör därför genomföra en analys av bild- och filmmaterialet för att fastställa sannolikheten i de diskuterade teorierna. Det var alltså ett omfattande uppdrag som SKL fick, och våren 2008 så skulle de redovisa sina slutsatser. Så det SKL gjorde var att begära in filmer från haverikommissionen, men även från finska polisen och andra ställen. Man hade tillgång till konstruktionsritningar men även bilder från Estonias systerfartyg Mare Balticum. Därför Mare Balticum hade ju en identisk bogkonstruktion som Estonia. Och hela den här rapporten då från SKL finns tillgänglig på Riksarkivet. Och jag har även lagt till den i min länksamling här så du enkelt kan läsa den. Och länken finns som vanligt i avsnittsbeskrivningen här under. SKL gjorde en hel del undersökningar av bild- och filmmaterialet. Men i den här videon tänkte jag att jag bara skulle ta upp deras slutsatser om just bogrampens räcken. Och när SKL gjorde sina undersökningar av rampens räcken arbetade de utifrån de här frågeställningarna. Är delar av bogrampens räcke synligt i bildmaterialet material 1-35? Går det utifrån bildmaterialet att avgöra om räcket skurits bort? Om delar till bogrampens räcke är synliga på botten, var ligger de i förhållande till fartygets för? Så SKL gör en analys av allt det här materialet de har samlat ihop, och så här säger SKL efter att ha undersökt bilder och filmer. I bildmaterialet material 1-35 är det endast ett räcke, nämligen det som syns i material 05 kring tidsangivelsen 1939-40 som bedöms härröra från bogrampen, närmare bestämt babords sida av bogrampen. Räcket uppvisar skador som tyder på demolering i flera led, bland annat synes räcket vara böjt utåt från rampens sätt. Räcket är inte heller i sin fulla längd, endast en tredjedel av räckets fasta del samt den främre svängbara delen återstår. Det har utifrån bildmaterialet inte varit möjligt att konstatera hur räcket har avlägsnats från fartyget, men en närbildsstudie av den främre stolpen på räcket
figur 1 tyder på en ojämn brottyta snarare än ett såg- eller kapsnitt. Och vidare skriver de: videomaterialet med den inspelade sekvensen där räcket förekommer saknar kommentarer både skriftligt och muntligt och har ej någon positionsangivelse i bild, varför en exakt position för räcket inte har kunnat fastställas. Djupangivelsen i bild där räcket befinner sig härrör från undervattensfarkosten och visar ett djup på 75 meter, mot att bottendjupet nedanför fartygets bog är cirka 85 meter. Midskepps och akterut är djupet cirka 75 meter. Det bör emellertid påpekas att det förekommer avvikelser mellan djupangivelserna för en och samma position i de olika inspelningarna. Frågan om räcket som syns i material 05 kring tidsangivelsen 1939-40 ligger i närheten av fartygets för eller inte lämnas därför öppen. Det SKL kommer fram till är att det bara är en del av babords räcke som syns på videofilmen. Det är alltså den vikbara delen som satt längst fram på rampen och alltså inte hela räcket utan bara delar av det, ungefär en tredjedel som de skriver. Dessutom är räcket skadat och böjt, men man kan inte säga exakt hur räcket har skilts från rampen. Men när man tittade närmare såg det inte ut som att räcket hade blivit avsågat eftersom brottytorna var ojämna. Och demolering i flera led skriver de, och det tyder på att räcket har utsatts för kanske tryck och drag och slag och så vidare innan det då lossnade från rampen. Men SKL kan inte heller säga exakt var delen av räcket ligger eftersom det inte finns några koordinater i filmen. Men de skriver att djupet i fören är cirka 85 meter och räcket ligger på cirka 75 meter. Så alltså verkar inte räcket ligga i närheten av fartygets för som det har påståtts på lite olika ställen. Och det var det SKL kom fram till. Som sagt så kunde de inte svara på allt, men av det de kunde se på filmen så fanns det ingenting som tydde på att någon skulle ha sågat bort räckena och inte heller då att de låg vid fartygets för. Men vad hade hänt med räckena då om det nu inte var någon som hade sågat bort dem? Hur har de då lossnat från rampen? När sjunkstudien genomfördes 2006 till 2008 i Vinnovas regi, jag har pratat om de här sjunkstudierna tidigare, men då gjorde man även en detaljerad teknisk studie av vad som hade hänt med Estonias bogvisir, lås, gångjärn och ramp. Och den som utförde studien var Jan-Ove Karlsson på MacGregor. Det var ett företag som tillverkade bogportar, ramper och bogvisir och liknande, och de var världsledande inom sin bransch. Den tekniska studien är betydligt bättre än vad JAICs rapport är när det kommer till de skador som finns på förskeppet, bogvisiret och rampen. Den är mycket mer detaljerad. I rapporten MV Estonia Bow Arrangement Collapse Sequence of Events går man igenom hela förloppet med bogvisiret, men även vad som sannolikt hände med rampens räcken. På sista sidan i rapporten finns en ritning över vad som hände, eller man ska säga en förklaring till vad som hände. Rampen hade 4 stycken låsfickor på sidorna, och i dessa 4 låsfickor gick 4 låsbultar in från sidorna, och de här bultarna var då fästa i skrovet. Och fickorna på rampen, de var placerade under räckena. Så när rampen var låst så stack alltså bultarna in under räckena. Och när rampen slets upp av visiret så slets även låsfickorna upp, och eftersom låsbultarna fortfarande var utskjutna, alltså i låst läge, så fastnade räckena i de utskjutande bultarna. Och eftersom rampen väger ju cirka 10 ton så kunde inte räcket hålla emot vikten, utan det som hände var då att räckena slets ju bort helt enkelt. Och i vilken ordning det skedde eller om alla räcken slets bort samtidigt, det är omöjligt att säga. Men det är så att om inte alla delar av räckena slets bort direkt så är det möjligt att en del av räckena slets av när rampen sedan stängdes av vågkrafterna, eller också när fartyget låg med 90 graders slagsida, för då stod ju rampen mer eller mindre igen. Så det kan man väl säga att detta är vad som hände med räckena med största sannolikhet. Och Jan-Ove Karlsson då på MacGregor hade ju även tillgång till detaljerade ritningar precis som SKL då, och han hade även tillgång till videofilmer från vraket och även bogvisiret när han gjorde den här tekniska analysen. Både Jan-Ove Karlsson då på MacGregor och GGE, German Group of Expert, har kommit fram till ungefär vart de här delarna av räcket filmades på botten. Det verkar som att den här delen av räcket ligger cirka 250-300 meter akter om vraket. Så om man ska sammanfatta den här videon då, så det man kan säga då är att ingenting tyder på att räckena har sågats bort. Brottytorna var ojämna, precis som SKL skrev. Det mesta tyder ju då helt enkelt på att räckena slets bort från rampen när den slets upp av bogvisiret. Och med tanke på hur rampen var konstruerad och även hur låsbultarna stack in så var det oundvikligt att räckena skulle slitas bort om rampen då faller utåt. Precis som det gjorde då. Men i vår så kommer rampen sannolikt att bärgas, och bärgar man den då
så kan man ju ta en ordentlig titt på rampen och analysera skadorna en gång till. Och då kan man ju även ta en titt på hur ser det ut där rampens räcken har suttit helt enkelt. Och eventuellt så kanske man även bärgar det här babbordsräcket som man då filmade 1994. För man ska ju leta efter delar från fartyget som kunde peka på vilken väg fartyget tog efter slagsidan. Och där ligger ju det här räcket, så jag hoppas att man kanske plockar upp även det. Vi får se. Jag hoppas man gör både och. Jag hoppas både att man tar upp räcket och rampen då. Men som jag sa, i dagsläget finns det inget som tyder på att räckena skulle ha blivit avsågade av någon anledning. Utan det finns en naturlig förklaring till varför de inte längre sitter kvar på rampen. Det var allt jag tänkte jag skulle ta upp i den här videon. Tyckte du den var intressant? Lämna gärna en tumme upp och lämna en kommentar också om du känner till de här studierna som jag pratade om. Så hörs vi i nästa video igen. Ha det så gott. Hej då!